Helge, till lucka vi andra plats nu. Tack. Jag går så väl cykla där ner lägga töjnen där. Det har gått faktiskt nästa stuttligt ting redan när folk vi. Och ett relativt flott tilltag och nästa stolar runt om milar är så att det var en relativt stuttlig upplevelse över vi. Ja, två dagar det låg hölna för nu att töjna. Vad det vi vill ja? Ja, alltså vi vill. Är det inte som jag kunde att första får vi på fjällen och tröttan och så släppas det. Och det är nice faktiskt nice. Det är nice helt väl. Intill det så är nice mer. Jag var öliga pressar när jag vi rocknade vi han nästan för att vinna men så fann jag att jag gick gir och klara häkta så späckliga så jag häktade en snö för en ja, av vi om man vi så det var det sista 5 kilometer jag klarade att köra. Ja, så det var heldigt. Hur ser annars kappen i mitten till Helga? Han är till äldre än du. Ja, han kom nästan på mig. Han det är alltid vi bara 1 och 2 och har skift om det. Och det så kunde så det vi ser ju så välkörande eller vi ser ett körande där så är han första sektionen där så det är för andra karriär där så att han så vinner. Det annars är formen ju en öliga lik. Leda Jan Peter som kommer till sin sista omfärd. Det var det så Men du har kappa, så du är vi i 4 och just allt möjligt. Är du en 30 med nu? Ja, det är ju. Och det har alltid ganska isna följt satter nu. Och bäge vi hade och ett sån här. Ta egentligen jag finns det här hålet som jag letar efter och skulle göra av vid det. Så kommer krampar och möje och så gör. Är det nu avslappning? Nej, jag vet inte. Nu är det en varsla jockna där som vi där skipa. Och så har jag ett annat kaffe i morgon efter. Och tar det undan bräckan. Tar det simpelthen av fjällcyklar. Pekar vi bant ovan efter och så är det till att han snör sig. Så du ska alltså hålla kallt till morgon? Ja, det ska jag. Jag har trubbelagar i öxlarna. Så är färre vi. Men kanske nöjst jag renna om med cyklarna till att det är faktiskt ordentligt cyklar fjällcyklar. Men det är i morgon kan se.